Så, tjena allihopa. Sniffer94 är tillbaka och idag så ska jag visa min Pokémon-korts-collection. Så, det är någonting jag har längtat efter att få göra väldigt länge faktiskt. Det kan bli en ganska lång video, men ta gärna en titt för jag har en ganska fin samling faktiskt. Och jag tror knappast barn nu för tiden håller på med Pokémon-kort, men ja, jag tycker vi kör igång faktiskt.
Trollololololol.